13.56, äh, Matet C. Jag vet, jag vet inte, kanske... Ah, Matte 2, B, C, vux, 5.1.07, men jag ska räkna bara med B. Det är bara B som jag ska gå igenom. Äh, ja, den är lite speciell. Om vi kallar den här för ettan då. Äh, Tvåan. ska först titta på ettan. Den säger så här x halv är lika med y fem. Det betyder att x ska vara, om jag multiplicerar det med två, multiplicerar det med två så x är två femtedelar i Det är min. Men samtidigt x, x halv är också lika med Z delar. Så om jag multiplicerar det med två multiplicerar det med två så får jag x är lika med en tredjedel va? Z ja. tredjedelar. Och då har jag två värden på x nu som jag kan sätta in i tvåan. Så om jag använder tvåan då. Tvåan. Jag använder tvåan nu. Så ja, är det 2 x. Adderar det med. y är... Aha, det var vart om. Jag skulle ha löst. Vi gör om. Vi gör om. Vi gör om allting. Vi skulle ha löst y istället därför jag vill ha bara... Okay. Det här är 2. Vi multiplicerar med 5. Så vi har 5 5,5x eller lika med i. Det var den. Så. Om jag gör om här också så att jag räknar z istället. Nej. Okej. Okay. Så. Nej. Den här också går bort. Så har jag 2 där, jag har 6 här. Om jag multiplicerar med 6, så, så har jag 3x. Eller kan man sätta. Då så, nu kan vi fortsätta. Jag gör det fel lite där. 2x plus y, y är 5 halv. Eller 2,5 om ni vill. Och zeta minus z är det. Z är 3x är lika med 6. Som ni ser nu, 2,5 och uh, 2 är 4,5 minus 3. Så har vi 1,5x är lika med 6. Dviderar med 1,5. 1,560 dividerar med 15 och 4. Så x är lika med 4. Så har vi här nu, x är lika med 4. Och det är mycket, mycket enklare att lösa eh, i och z nu. Ska vi titta. Om vi löser y nu då, om vi döper den här till 3, så i är lika med. Vi ska använda 3 igen. Eh, 2,5x, x är 4, så vad är, vad är y är lika med 6? Y är lika med 6. Nej, 10 är det. Förlåt. Jag tänkte på 1,5. 10 är det. Så y är lika med 10. Tar nästa penna. Om vi döper den här till 4. Så använder vi. 3 multiplicerar med 4 är lika med Z. 12 är lika med Z. Z är lika med 12.